Men idag ska vi prata om vårens röda peppertrend. Men varför den blivit så populär? Men jag tror att den är så populär för att det är en härlig stil som både är avslappnad samtidigt som den är stilfull. Och ordet preppy kommer från de engelska och amerikanska prep schools. Och på de här skolorna så föddes ju en speciell stil med plagg av klassiska snitt, ofta med emblem. Och plaggen var också influerade av sporterna som de här ungdomarna höll på med, som tennis och polo och golf. Ja, men Moa, vad säger vi för nyckelplagg i vår? Ja, men skjortan är ju verkligen vår stora nyckelplagg. Mm. Och allt från storskjortan till knytdetaljer på skjortan och omlottvarianter. Mm. Men såklart också den klassiska Oxford-skjortan. Och den här kan man ju med färdig köpa en storlek större och rulla upp och fixa till lite. Sen ser vi faktiskt att de höga midjorna har kommit tillbaka, som i de här klassiska 501-orna. Ett annat plagg som kommer tillbaka stort i vår, det är ju trenchcoaten som vi har där. Och det är jättefint i en sån här kakifärg, väldigt klassiskt och härligt. Man kan välja att göra den lite extra feminin genom att knyta den i midjan. Men hur uppdaterar vi preppy-looken för den här säsongen? Blåvita ränder har aldrig känts större. Mm. Och i vår kan vi inte få nog av de blåvita ränderna på framförallt skjortor och blusar i preppy-garderoben. Mm. En annan trend som kommer stort i vår är den härliga röda kickfärgen. Mm. Och det är ju jättefint med en klarröd topp till exempel till ett par vita jeans eller chinos. Mm. Det blir väldigt sommarfräscht. Mm. Men hur kommer du bära looken i vår? Men jag kommer nog ha söta, randiga blusar och toppar ihop med jeans med hög midja. Mm. Och gärna Levi's 501-or. Mm, det är fint. Ja, men jag kommer satsa på de krispiga skjortorna och bära det med slacks och kanske ett par loafers. Eller så kommer jag köra på med en avslappnad look och matcha med vita sneakers och en jeansjacka.